Dags för ett nytt avsnitt av Sidbyte och i detta avsnitt tänkte jag ta 4 misstag som jag tycker att paddelspelare gör generellt. Först och främst, och tips 1, det är identifiera inte er som en forehand eller backhandspelare för tidigt. För det ger väldigt mycket att spela mycket på båda sidorna. Förstå hur spelet spelas från de olika sidorna. Och plus att det är bara väldigt kul för matchen blir väldigt annorlunda beroende på om du spelar till höger eller till vänster. Så välj inte sida. Var inte för rädd för att testa runt lite. Gör inte det till en stor grej om ni är så kallat backhand eller forehandspelare eller spelar till vänster eller spelar till höger. Och framförallt ni tränare där ute, uppmuntra era ungdomar och spelare till att testa runt och spela lika mycket på båda sidorna. Andra tipset för det här avsnittet, det är lite grann hur vi ska tänka när vi är bak i banan. Vi i Sverige, men kanske generellt, vad vet jag, vi jagar för mycket vinnare i padden. Så när ni är bak i banan, glöm tanken på att hitta vinnare i era slag, utan fokusera på att lägga tillbaka dem med god kontroll och på ett sätt som gör det svårt för motståndaren. Och stå inte här och leta efter vinnare och passeringar, för det framkallar väldigt många misstag som är egentligen helt i onödan, för det kommer aldrig löna sig i längden att stå och leta vinnare på det sättet. Så fokusera på kontroll och stanna kvar i poängen och börja hitta luckor att ta nät från bakplan istället för att stå och leta vinnare. Och just när ni är här bak i banan då och ska spela med kontroll och på ett sätt som gör det svårare för motståndaren, spela lite hårdare och flakt över mitten eller rakt mot kroppen, för att det är svårt att ha sin volley där inne. Om ni inte har läge så att ni kan spela ett lösare tempo så att bollen dimper ner under nätkant. Har ni möjlighet här bakifrån att spela bollen med en träff över nätkantshöjd, där har ni möjlighet att spela bollen neråt. Så ta den möjligheten och utnyttja det. Det är mitt tips nummer 2. Tips 3, det är att fundera över den här linjen som jag precis la ut. Den linjen, de här konerna kan ni inte ha när det är matchspel. Men den här skarven mellan panel och 1 och 2 på glasen, den sitter i princip alltid på samma ställe. Den kan ni låtsas sätta är starten av en osynlig linje som går rakt ut. Och det ni ska använda den linjen till, det är, nu står jag till höger på forehandsidan. Till höger om konerna spelar ni er forehand. Till vänster om spelar ni backhand. För annars hamnar vi i ett läge, och det är egentligen det som är mitt tips, att där vi inte ska hamna. Jag ska försöka hjälpa er med det. Om bollen kommer in med vinkel och vi går över för att spela backhand till höger om, så till slut tar banan slut och vi hamnar här inne i så kallad T-rex. Det blir likadant på den här andra sidan. Om jag kommer över, det blir likadant om jag står på backhandsidan. Om jag jobbar över för långt här och söker min forehand, till slut tar banan slut och jag hamnar med bollträffen här inne. Och vi är i en ny T-rex-position. För att istället släppa in bollen och jobba med backhand, eller följ med bollen runt och få över den med backhandsidan. Så var väldigt strikta med det här. Avslutande tipset för denna gången är bandeja. Syftet med bandejan är att behålla nät. Den ska vara som utgångspunkt defensiv och den ska ge er tid att komma fram till nät igen. Misstaget som jag ser runt om det är att man tar den som en guldchans till att avgöra poängen varje gång man får den, som man tar i för kung och fosterland. Den blir osäker och om den går in så hinner man inte fram och återta sin nätposition igen. Hoppas de här 4 tipsen hjälper, och gnugga nu på de här tipsen och så lovar jag att ert spelnivå kommer att höjas. Stort lycka till!